let's take another free easy win. Yoon? Yeah? I'm counting on you now. Always count on me. You and your shotgun. My shotgun sucks, though. Was ist dein Shotgun? Max set. Alltså, fan! Oj, en av dålig ping hos dem ser jag också. Det kanske var han som kraschade. Jon, akta fan nu. Där uppe i trapporna. Lägg inte turret. Jag förlorade mitt account som jag var sådär guld, eller bronsstapel eller vad. Jag vet inte vad det heter. I already killed one though. Vad heter den där, vet du, ranken? One back. En guldstapel, typ. Lägg aidsen här. Jo, fuck them. Vincent. Ja? Let's lägga aidsen här i hörnet. Vart? Här. Hörrni, vad heter ranken? 2LT. Jag var det på ett av mina account. Jag fick av en kille. Anken? Oh my god, the last one is dead, he's so low, kill him. Good. Just saying, ladda inte ner något som är spyware. De tar ditt kombatanta. Oh, fuck. They're not camping up anymore. Jag får vara med nästa, 26. Wow. Where? Vad står det? Tank. Japp, där. Alla, hur många, vad står det? Det är hon får ta den inte. Lol. Locka ut dem. Hörrni, vad står det? Döda han! Dö! Döda han dör också, han har aslåg. Hallå, hör ni mig eller? Nej. Jag hör dig. Vad står det? Vad står det? Det står 7-0 till oss. Så. Nej, det står 1-0 till oss. Har ni bara kört en runda? En kille kvar där, och en turret jävel. Ejup, go there! Go. Be careful, they have turret. Right! There is a troll behind turret you. In behind the front you. Of the door. There är man, this one. Star XP-event eller I think there's one in front also. And they shoot you. Alltså, när dude, don't stay so far, it's a shotgun. What is he doing? Yeah, it's lagging. Now. Good. Du, hörrni, måste jag köra späck eller? Alltså, jag är inte bra med späck. Japp, det måste du. Ja, ge upp. Det är en till där också nu. Vem ska jag köra? Hawk, Lynx, Raven, Viper, Scorpion. Nej, det är bara en framför dig. Lynx. Han är mitt emellan. Varför ska jag köra? Är hon bra? Hon är snabb. Han är mitt emellan där. Jo, men alltså, om snabbhet är väl inte så himla bra nu. Man får väl ha sådär styrkan. Nice, Jupp. Nice, Ben. Ja, man ska väl ha sådär typ starkt om man sådär start. Att du kan ta med sig skad och så. Are they all going tank now? Yep. Alltså. They are tanking in base. Hur många jävla ghost keys har jag? Eller ghost cases har jag? Alla, är PP 2000 är de i basen eller? Nej, last one in office! I was about to do a TB, a team bash. Alla, är PP 2000 bra? Oh my god! Vart är den sista jäveln? Oh fuck! Oh, move your ass! Wow. Oh shit, I lost. Hello guys! 60% of my health. Hello! Hi Susan. Hi. Hey. Hi Susan Boyle. Hi. Go run after him, dude. Dude, run after him, you have the shotgun, what's your problem? Mamma mia! Yes. How many are we? 8, 7, 6? Dude, this is easy. We already won.
Dude, how many are we? 7? Oh! Yellow one already, shit. Round start. Mm-hmm. So you guys know who I am, really? Okay, guys, who am I? Fuck. Kill this Omega. Shit. You're Susan. Kill him, kill him, kill him, kill him. No. Dude, are you kidding? You are. Down. Wait, talk again? Yes, there is. Nice. Another one I'm behind talking. There. You are. There are three there. Susan's little sister. Little I sister. I don't have a little sister, man. Who is it? You are not the dubstep pancake, that is me. I need aids. You are dubstep pancake. I'm dubstep pancake though! Yoon, what are you doing? My name is dubstep pancake. Looking if someone is there. No one can steal my coward, you were camping there. Look at my health. Nice. Yeah, it doesn't care. You kill them all, you know. Round start. Where's my fantastic? My fantastic ran away, wow. The team wins. Come on. Come on. Round start. Come on. Sorry. Watch your shot. Oh my god, their office. Vilken mapp kör ni? Short fuse. This rapper is really new. Vilken mapp kör ni? Men short fuse är ju din pannkaka. Jaha. We play 7v7. After. My character are... What? Good job! Snyggt, Vincent. Thank you. You're better and better. Fan, du är kung. Jag ser ju baddarna på henne.